Hjärtligt välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Not Another Bogey. Det är dags för rematch. Yes. Ja. Roligt lag alltså. Ja. Nej, det var inget bra förra gången. Nej, idag Filip. Det ska jag spela. Du kör idag. Jag kör idag. Jag kommer inte ta en till förlust mot dig idag. Men vart är vi då? Idag är vi på Castle Course. Förra gången spelade vi matchen på Stadium ute på Brohof. Idag är vi på Castle Course på Brohof. Roligt. Det här, Castle, alltså. Det här är kul. Det här är lite tajtare, det är lite mer skogsfeeling, det är lite annorlunda hål, men fortfarande väldigt fint och väldigt svårt. Många birdie-möjligheter. Ja, gör man det bra så går det att skjuta lågt, så det här ska bli jättespännande. Ja. Ni som har spelat Castle förut så börjar vi på femman, om någonting ser konstigt ut. Så ni hänger med. Vi plockar lite av... Plockar russinen idag. Exakt. På banan. Där vi kan göra mycket birdies. Är vi redo? Nu kör vi bara. Yes! Vi kör. All right. Yes! Femman på Castle Course. Par 5, ganska tillgänglig par 5a, inga konstigheter egentligen. Up on the tee. Ja. Matthias Johansson. Good luck player. Thanks. Är det fin? Ja, den där är bättre. Ja, kom igen nu Filip. Ja, vad skönt. Vad skönt det hade varit att slå ett bra första slag. Du har det. Alltså, ja. Nej, vi löser det. Kolla. Spikrak. Jättebra. Är bra? Jättebra. Matti, du har byggt ihop något här. Nu. Har han byggt ihop någon dunderdrivel till dig här, eller? Jag gillar ändå att du hjälper din lagmedlem, eller din motståndare. Min lagkamrat. Det här är ju raka motsatsen. Ja, alltså. Det är sant. Det kommer gå bra. Okej, det blir bra. Det bra. Då kommer du... Nej, men det är kul. Nu är min tur. Ja. Var ska du ha den? Du ser väldigt redo ut. Vi går ut starkt idag. Är det bra? Bra. Ah. Snyggt, den är förbi. Den är precis över bunkerkanten, den är bra. Ja, då så. Hur gott är det? Vi äter mackor ju bara enda avsnitt. Ja, men det är viktigt. Brohof har ju för goda mackor, vad ska vi göra? En Reuben sandwich. Här ligger vi bra, eller? Här ligger vi bra. Vi har 200 till flaggan och typ 170-174 till framkant. Fint. Hur går tankarna? Nej, men det blir väl en skavd femma. Jag tänkte en klackad fyra. Ja. Ja. Nej, men vi har ju lite crossvind, lite hjälpande från höger. Så egentligen ska man skicka upp en hög stor drå här nu, men jag vet inte om jag har det i bergen. Ska jag prova? Och Rimon den ände. Tobelicious och Rimon den ände. Kör! Lucky shot. Den är pintäck. Kör! Nej, men jag orkar inte. Nej, bra slag va? Hur långt hade vi då? Ja, men slå 200. Ska jag slå 200? Ja. Jag vet inte, där är vi då. Sveriges snyggaste publik. Exakt. Jag skulle slå 210. Alltså jag orkar inte. Men det är ju det. 210, 215, det är upp för. Gubben. Du är Thor Kall. Kolla. Kan du gå kaddet med? Jag lyssnar på ändå. Ja. Det är någonstans eller? Högerkanten är det. Ja, den är högerkant ändå. Färgträff. Vi har ju en på green, det är lugnt. Ja, vad har du då? Ett 90 stång. Försöker slå den. 5 höger pinne. Låta vinden driva in lite bara. Snyggt. Undankomning. Oj då. Ja, den ligger okej. Det kommer bli bördig. Johnny, vad fint du har slagit! Sjukt bra slag. Jaha. Ja. Jag kommer slå wedge här nu. Jag vet inte varför, men jag gör det. Ja. Bounce. Ska man putta. Bounce, bounce, baby. Får jag ta hans slag? kan jag byta ut honom mot dig? Ja, det är i alla fall det som är, jag tycker det är helt rätt. Mm. Jag gör det smartare nu. Och sätter.
Sitt. För hård. Sitt. Ah. Helt sjukt alltså. Den kan du få. Åh, vad fint! Så ja! Så skönt! Ja! Start! Bra! Birdie! Ja, skönt! Det var lite bättre förra gången så började jag ju... Alltså, det var ju inte så mycket... Det var ju inte supergolf förra gången. Du spelade bra golf. Vi spelade bra. Okej, okay, men det var svåra förhållanden också. Ja. Idag kommer det bli... Det här är mer en birdiebana så att jag tror att... Jag ska inte jinxa det. Det vore ju väldigt dumt. Men jag tror att det kommer bli mer birdies. Det här var det. Ja, men det vill jag. Ja! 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 Är det du som är du eller? Ja! Jag ska slå hårt! Och långt! Ska du slå hårt? Ja, jag ska mål! Ja! Vart ska vi då? Vart ska vi? Okej, okay, då är vi på håll 6. Vi har 345 meter till flagg. Ganska rakt på. Så vi ska slå långt och hårt. Du är nu för fan fram, Andy Tay. No pressure. Right. Nu... Nu ska den få åka den här bollen. Kör. Långt. Jag tänkte slå den här typ 2-3 kilometer ungefär. Ja, give or take. Något i den stilen. Den är ingen fara där. Den kommer flyga allt. Den borde vara lugn där. Ja, den är lugn. Tuffa stålet på banan skulle jag säga. Är det så? Ja. Varför? Lite... Ja, det är... Det är bara jag så. Ställ inte så mycket frågor, Filip. Nej, cowbug, du. Den ligger bra där. Ja, jag tror den orkar ut på färg i alla fall. Ja, då. Det är grymt. Alltså, det är sjuk skillnad. Träffad konstigt. Tung. Och men den kort. Är ja, men den där är bra. Mitt i fairway. Bravo! Bravo! Då har vi 120 meter. Oj, kul. Det är ett lite dumt avstånd egentligen för mig. Ja, men det är lite mellanavstånd. Du vet, när man inte riktigt, det passar inte riktigt. Vad står det mellan då? Ja, men det är ju mellan gapwedge och pitch egentligen, men... Vad blir det? Pitch? Ja, men det blir pitch. Lite... Försöka ha lite touch här. Ska bra längd. Ja, men den är blockad vänster bara. Ja ja. Jag försöker göra det du skulle göra. Ja. Jag ska göra det bättre. Det låter bra. Ja. Flyg. Den kan bli så bra. Den är lite kortare. Oj. Jag vet inte vad som hände. Slog du inte den där bra? Nej. Det var tåträffande. Jag vet inte. Jag tror jag träffade en massa innan. Jag trodde den skulle gå i. Den är ju 30 kort. Ja, det är okej, okay, Filip. Kan det vara jättebra eller? Lång tror jag. 3 meter lång. Den är bra alltså. Ja. Var det någon juice i? Ja, den här ligger ändå okej här. Här är ju bra som helst. Jag trodde den skulle vara kortare, men den här är okej. Känns det bra? Ja, men jag tror att den är någon dess vänster om bara. Det händer inte så mycket i den här. Den kommer behöva köra jättemycket. Jag träffar inte den bra. Den där träffades konstigt. Det är där i alla fall. Nej, bra. Ja. Nej, det är bra. Vi tar det. Ja, det hade varit skönt att få i den här faktiskt. En liten tidig ledning. En liten rivstart mot det. Mm. Jag tror att jag kommer behöva det. För att det kommer många hål med. Det är skönt att spela scramble på den här banan. Ingen är förvånad.
Two in a row. Oj, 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 oj. Då börjar jobbet, Filip. Det här har vi varit med om förut. Jag får lite déjà vu. Ja. Och vi står ändå med en meter kvar. Det här är ju liksom lite kämpigt. Och idag kör vi slagspel, inte matchspel. Så den där måste i. Åh, oh, okej. Okay. Kör du. Okay. No pressure då. Ja då! Grymt. Svinbra. Det är så skönt. Jag kan putta. Vi har väl ett fritt skrik per runda? Har vi inte? Har vi ett fritt skrik? Alltså ja, att man i baksving. När du vill så får du alltid... Då heter ni att ta ett djupt andetag i baksvingen så att folk tror att du skriker. Det blir ännu mer psykande. Men då är frågan, för jag och Johnny två. Jag är. En per person. Sjukt, sjukt läcker bana. Mm. Så att det här kan jag varmt rekommendera att spela på Kasselkors på Dohof. Jag har spelat det några gånger bara, men jag gillar det starkt. Mm. De här är två har en podd. Ja, men det är en av mina favoritbanor i Sverige. Har ni en podd i bilen eller vad? Men nu ska jag ha en så att... Tja, Hoffen. Just det, kolla han som har nya skor, ja. Inviger dem med två raka birds. Eller birdies, sorry. Ja, men det är mycket slang. Vi måste nästan reklammarkera det här om man ska... Yes, hål nummer 7. Jag tycker det här är en otroligt rolig par 3. Jag brukar gilla lite kortare par 3. Jag har svårt för hålet av någon konstig anledning. Men det är ombyggt? Det är ombyggt, yes. Lite längre tid, lite uppfräschat. Rensat bakom, som vi kollar längre fram. Så. Ja just det, där ser man ju, de har ju verkligen byggt om en hel del där bakom. Exakt. Rensat det upp, tagit fram lite berg. Exakt. Sjukt snyggt hål. Mm. Mm. Så att, otroligt fint golfhål och roligt att spela. Sjukt roligt. 102 meter till pinnen, nedför spelas typ 90-95 skulle jag säga. Pinnen står i en skål, så att så träffar man skålen så kan man faktiskt ha chans att få i den. Kör vi! Kör vi! Spin vänster då. Han är inte nöjd. Nej, okej. Okay. Den gled ju ut med vinden. Cut. Tack. Very nice. Flick. Ja. Vi har en där. en till birdie nu eller? Kanske. Med lite tur. Kom igen. Åh, han har en tester. Kör. Ah! Man lägger en kort. Är du nervig? Nej, men jag blir... Börjar du skaka? Jag sa ju på 10, jag gör ju alltid bogey på hålet. Då vet vi det. Nu kan alla som ni som tittar förbereda er på en bogey. Det är bara lite höger vänster. Och sand också. Det kan vara vänster höger också. Åh, oh, han är iskall. Muy importante. Han är iskall. Mm, viktigt. Ja, det här kan vara ett av banans vackraste hål. Det är redo att hålla med om. Åttan på Castle Course, 336 meter. Otroligt vackert alltihopa. Ja, och vi surrade lite i bilen, jag och Matte. Vi har lagt till att man får slänga in ett skrik. Tydligen. Det är någon Mattias golf. Men så när man vill en gång. Vi får två. Vi får två, du får ett. Ja. Exakt. Ja, men det är ju i och för sig ganska roligt. Men man ska ta ett riktigt djupt andetag här. Då får vi se om det kommer. Mm. Det roliga är att jag kommer råka skrika i min egen. Ja, gör något bra nu, Filip. Kolla nu slår jag långt och hårt här. Och rakt också, förhoppningsvis. Alltså, det är bra drive. Det är bara för mycket högsikt. Ja, jag tittar inte. Vad synd. Jag såg inte, men...
Har du en drive i det eller? Det har jag. Vad bra. Absolut. I'm out of bounds, bro. Oj. En liten dans. Vart är den? Nej, den är okej. Okay. Jaha. Jaha. Vi hade förväntat oss något helt annat. Ja, han missar 320 bara höger. Och... ja, synd. Ja! Den är så bra! Med chokladsås och strössel! Oh! Ja! Hej då! Vad gör du här uppe i salladen? Jag måste ändå säga att jag ligger oförskämt bra. Det gör du faktiskt. Nästan framme är det. Alltså på riktigt. Bara lite foregreen. Alltså, det är så dåligt. Alltså. Ja, men det här är bra, det här behöver vi. Yes. Det är lite blött idag på fairway. Så de här lite tajta wedgarna är lite läskiga. Lite kört, men kört. Den är där. Jag är nöjd. Sitt. Oj. Inte klar. Ja, oh, Filip, sätter vi den där och Matte missar, då leder vi. Här kan vi behöva. Det är så? Ja. Kommentar? Jag löser. Du har puttat så bra hittills. Tack. Det är min tur nu kanske. Det är inte tillräckligt. Nej, men det är jättebra. Åh, stopp. Den sticker står, iväg alltså. Den står ju på typ en vulkan. Vulkan. I med den här nu då. Jag vill se dig spela bra. Tack, gubben. Omvänd psykologi. Ja. Oklar. Liksom tävling där. Hejdå! Oj, den är lika lång som vi har. Alltså, jag är riddarnävar, alltså vad händer? Hejdå! Aj. Alltså jag tänkte så här, den är förbi. Ja, det är den. Det får du faktiskt poäng för. Tack! Nu är din tur. Ja. Viktigt. Jag har ju gummi i armen. Känner du pressen? Jag ser ju att du är nervös. Extremt. Det syns hela vägen hit. Den här är för lika. Ja, missar du den här så leder vi. Är det bra? Tack. Jättebra. Okej då. Då så. Nej. Då är vi lika i matchen. Lika. Bra för matchen. Mycket bra. Ja. Så fint då. Den må vara fint. Ja, nu är det vackert hörni. Den må vara fint då. Okej, hål 9. Det är ett par 5. Det är 461 meter. Ganska rakt fram. Vi har ett vatten innan green. Ja. Men det är inte spel på första. Så att... det är bara att flyga på. Det är bara flyger. En grym. Orkar den över eller? Är den grym? Jag tror det kan vara bra. Ja. Bravo! Bravissimo! Ja, nu det känns väl som det här är det väl jag har mest fördel på egentligen, på femman alltså. Kom igen nu, sätt ut den här. Nej, ni är mitt i. Alltså jag ska inte gnälla, jag träffar ju inte på. Nu kommer en raket. Kör så du ryker, brorsan. Det ska jag. Ja. Jag gillar att vara på lag med dig. Driven heter då? Hej, kolla på det här. Ska jag köra under bron? Ja, kör under bron. Gör det. Alltså det är så sjukt. Kör under bron. Grejer det eller? Jag vet inte. Gör det. Alltså...
Alltså, ska det? Alltså, det är så dumt. Bra sällskap är, vi hjälper till att leda Philips. Vi har flygit drönare. Går det bra, gubben? Jag har en boll till dig, gubben. Jag vill inte ha den om det inte är en tailor-made. Så här går det när man spelar Callaway. Det här är du eller? Det tror jag. Bra. Ja. 2,20 har vi till den flaggan. Vad tänker vi då? Ja, det är ju massa vatten att flyga. Så det är frågan vad du vill göra, Filip. Vad tycker du? Oj. Alltså jag är inte jätte... Ja. Men jag tänker så här. En av oss lägger upp. Mm. En av oss försöker gå för det. Får jag säga någonting? Om den som någon får börja med att bomba och så blir den bra, så kan nästa bomba. Jag gillar det. Så att så här, istället för att någon vaskar en... Har du spelat golf förut eller? Sen är det så här, om Johnny slår i vattnet nu så kan, får du göra en lay-up på den. Ja. Okej, okay. Jag kommer försöka skava upp en järn två. Mm. Coolt. Har du varit inne i min bag och rota? Kanske. Det är sjukt. Vänster. Där. Ja, den är torr i alla fall. Den är torr på vänster sidan. Lät riktigt bra. Vart är den? Den är... Det är 10. Den är så pass. Ja, den... Jag tappar den lite. Ja, men det är lugnt. Vi har min. Ja. 180. Ja. Träsk. Träsk. Träsksallad. Ja, men det är tjock, men ligger ändå med gräs. Jag tror jag ska se, jag får nog en typ lite halvt lajer. Kanske. Heller lång än kort. Lite vänster. Ja, den är inte på kak. Du är lugn. Ja, jag där är jag. När förbi. Fint, gubben, fint. Kolla. Han är inte superdålig. Sjukt bra. Tack. Den här grabbarna är sjukt svårt slag alltså. Det är 2 kvadrat ungefär att landa på. För den överhuvudtaget ska bli bra. Magiskt. Nej, nice, så jävla bra. Sjukt bra. Sjukt bra! Att jag trodde på den här så hårt. Bra försök. Jag trodde. Snyggt! Det är så viktigt! Bra boys! Äsch då, alltså, inte skryta männlig liksom, det är så jag alltså, spelar bara. Det är så skönt att ha ledningen i 1,5 minut till. Ingen press nu. Åh, vad skönt. Kolla, han jinxar mig. Det är som vanligt. Oh, han sätter den. Det är helt sjukt. Viktigt. Det är bra. Mycket bra. Då kämpar vi vidare. Ja. Men vi är lika i matchen. Det är vi. Så ta det lugnt du där borta. Ja. Vad tycker du om er annars då? Vad du för andra hopp i sin golf? Jag... Vem är du? Vad heter du? Vad är ditt personnummer och adress? jag älskar att fiska. Fiska? Fiska är faktiskt bland det roligaste jag vet. Så du jobbar birdies och fishes? Exakt. Hål 13. Vi har hoppat lite. Vi har hoppat. Vi hoppar in på lite roligare hål förhoppningsvis. Om man gillar birdies och kanske om man har lite tur få i en... liten igel också. Oh. Så att kort par 5, inga konstigheter. Ja, slå så rakt det kan. Det är golf det. Det är golf. Grip it and rip it. Grip it and rip it. So let's do it. Okej. Okay. Alltså, det var typ bästa träffen idag. Nej, är det med? Ja, men den är ju... Nej! Alltså, den gick spikrakt. Det är inte ens värt det.
Nu tar vi det här på allvar. Ja. Säger jag. Och då följer jag upp med vart ska jag? Du ska till vänstra delen av den trädridån på höger sidan. Det sista vänstra. Okej. Jag känner att den här blir bra. Rakt över hembusken, det är så bra. Gillar vi? Nej, skitbra gubben. Jättebra. Ja. Den är höger. Okej. Okay. Men din är bra va? Ja. Ja, då så. Bra. 187. 187 meter. Det är ändå tacksam för att vara par 5. Ja, för tusan. Det här ska vi kunna göra något av. Flyg. Hela vägen. Slagen lite kortare då? Ja, äter du någon gröt? Nej. Det här var ju perfekt. Nu har du ju klippt gräset åt mig här. Det var ju supertjockt. Nu är det lugnt. Den är uppe på kakan. Då till och med hoppa in på grisen. Tackar. Vad händer om man inte hittar sin boll då? Ja, då är det bara retee. Det är första gången jag är glad för att leta boll. Jag tycker det känns jättebra. Jag kan leta lite till om du vill. Mm. Men var den så här lång? Ja, lycka till. Men du skämtar alltså. När är du bra? Vart är den? Den är uppe. Du driver. Vad är du för någonting? Han är ju kanske inte människa. Är du byggd på AI eller någonting? Är du inne i skogen? Nej, men jag har ju tur för att de här pinnarna gör ju så att man får fridropp. Inte för att det hjälper så mycket, men ja. Jag kan faktiskt slå den härifrån. Det blir mer fär. Bra därifrån. Tack. Det här måste vi kunna lösa. Ja, här ligger vi bra. Mycket bra. Fräscht. Det är grymt. Vilka slag alltså. Nu gör vi birdie. Oh, shit. Och den rullar ut också. En redovisning. Jajamän. Mm. Kom igen nu Filip. För ledningen. Den är höger. No. John Pons har en breaket. Ja, men det är ett vänster-höger break som jag tycker är skitäckligt. Men nu vet du det. Du med huvudet. Åh! Nej, det är bra. Tack. Fan. Vad har vi framför oss? 17. 1,46 pinne. Pinne sitter lång vänster. Ja, man vill väl dumpa den kanske. 2-3 höger om pinnen vore bra. Sen långt är väl dumt när pinnen sitter långt. Så att mitt på green är väl, skulle jag ta. Mitt på green? Mitt på green, lite höger om. Och ge mig själv, eller ge mig själv en chans till hålan putt. Sitt. Uh-oh. Vad hände? Den är ju råtoppad. Nu, den där är så hög alltså. Fint slag. Tack, den är ju på grin men är lång putt. Jag fick en tonskrik, hörde du barnet tillbaka? Jag hörde inte. Oj. Ja, men är på grin. Nu börjar han släppa sina klubbor, han gör alltid det sista hålet. Ja, han brukar slå dem bra när han gör det. Aj! Bröt du precis handleden? Ja! Oj. Oj. Ja, okej, jag fattar varför. Dagens macka alla fall. Jag börjar bli lite regelfråga här. Ja. Det här är perfekt, så närmsta punkt kommer bli där. Sen är jag en klubb längre. Då så. Ja, då ska vi ut.
En klubblängd ut bara. Jaha, ja. Det är lite PGA. Locka i närmare hål. PGA-touren här. Hemma klubb. Så ja, well, you're in play there, mister. I'm in play, mister. Ja. Yeah. Oh, yeah. Great drop. Good luck great to you. Alltså, nu börjar det bli mörkt. Nu börjar det bli mörkt på riktigt. Här är ungefär hur mörkt det är på riktigt. Här är... Oh. Jag såg inte breaket på slutet. Sjukt bra jag trodde försök. Inte det. Ja, tack. Det var ju mer tur. Rosa himmel. Gör en egen birdie nu då. Ja, alltså sätter jag den här putten så... Ja, då vet jag inte vad jag gör. Jag blir glad i alla fall. Det här är en på tusen kanske. Oj, shit. Du trodde inte ändå, så farlig. Du trodde ändå jag skulle... Det där var bra. Jag trodde den där skulle vara det, ja. Det är en bra bit upp. Fick jag ett break som du inte hade, eller vad? Möjligt. Jag vet inte riktigt vad som hände där. Ja, den här måste i. Bara så vi kommer likat inför sista. Bra! Oj, oj, oj. Skönt! Är det klar? Ja, alltså det som är lite kul är ändå att det är lika inför sista. Absolut. Och jag vet vad roligast av allt är. Jag har ett skrik kvar. Han har ju det. Vet du vad som är roligt? Det är jag också! Ja, också. Yes! Då avgörs det på sista. Yes, sista målet. Och du har ett skrik och jag har ett skrik. 18 då? Sista. Nu avgörs det. Ja, vad hade du till flaggan? 303. Så par 4, 303 meter. Fågelvägen, ja. Fågelvägen. Ja. 349 är det. För alla dödliga. 349 runt vattnet. Ja. Cykla bollen. Nu kör jag hör dig. Jag har varit så sikad. Den är mitt i dammen. Bara innan ni... Oj! Oh, den är så blöt så. Gjorde du ett skrik där? Nej, bara en inandning. Det var en inandning, jag hörde att aha. Du gjorde en liten smygsikning. Det var fint gjort. Alltså han är ju skurit här. Exakt, du måste ju... Ja, det är, ja, det är exakt. Han får inte droppa det fram någonstans. Så det här ser bra ut. Det här kan bli, det här ser, det ser ljust ut. Ja. Ja, Filip, han kommer ju skrika på dig eller mig. Ja. Så att, vi får se vem du blir. My money is on you. Ja, jag tror det också. Yes, den är borta. Det är den ju inte. Det är den ju. Det är en inandning. Det är inget skrik. Va? Nu är det lite regeltak här tror jag. Så ja. Det är så mycket vatten. Så ja. Jag är mitt i dammen. Nej. Katta den. Åh. Oh. Okej. Okay. Men skriken är borta. Det är det ju inte. Det är en inandning. Nu har gått lite tyst andetag. Jag har en decibelmätare på den där. Jag fick ju aldrig chansen att blåsa ut. Du kan inte skrika inåt. Jo, men du löser. Alltså du skämtar, du snapphockar in den i barn. Den är torr. Alltså jag har inte kan. Oh. Hur kan du inte skrika på? Han har en putt kvar. Just det. Här ligger vi ändå rätt bra ju. 145 meter har vi, så det är inte så farligt. Det är ju jättebra ju. Rakt in i natten. Nu börjar det bli mörkt på riktigt. Kom in. Alltså undrar om den där klarar sig. Det där är gränslandet. Ja. Skämtar du? Pressure is on! Jag tror jag på riktigt aldrig varit så stressad över att träffa en grin. Eller slå ett slag överhuvudtaget. En
landar på gräs. Tvekmacka på den också. Alltså. Ja, men den är lätt torr. Den är torr, men... Ah. Ja, så. Den måste upp på i, förmodligen. Ni lär inte göra dubbelbok. Nej, det hoppas jag inte att vi gör. Det är inte ett jätteskönt läge där. Det är väldigt mycket lute på den här batten. Det kan man lugnt säga. 78. Ja, en lång. Alltså det är så äckligt att slå när man inte ser. Det är så vidrigt. Det är nästan som man ska blunda och bara gå på känsla. Den är lite lång bara. Det blir dubbel. Det kan bli dyrt. Det luktar kört. Skönt ändå. Jag kan ju håla den där. Tackar. Det är helt fel ställe att missa på. Där har vi ena då. Jag har noll grin att jobba med. Då har vi den andra. Alltså problemet är att här har vi ännu mindre grin att jobba med. Ja, och jag är inte helt säker på mina bunkerslag. Ni är inte säker på mina förlopp från kök heller. Det får bli här. Ja, tack. Ja, vi puttar. Den är där. Den är lite lång, vi puttar, men det är okej. Åh, kör! Den är så nära på. Ja, nu är den här dåren tillbaka. In med sista. Jag blir aldrig av med oss. Det är mitt i natten, vad gör du här? Kom igen. Sätt dig den! Ja, så jävla viktigt! Nej! Så jävla viktigt! Nej, du driver med mig hela mitt... Nej! Lyssna, det där är en trickshot. Det var ingen trickshot, det är film. Redigering. Nej! Så viktigt! Nej! Det är så viktigt! Det där är det sjukaste jag varit med om i hela mitt liv. Det där är vardag. Ja. Gubben. Tänk här i början att det är lite fallet. Tre som läser samma putt. Alltså på riktigt. Härifrån kommer det falla ner så. Exakt. Men det är inte mycket. Nej, du skämtar. Jag orkar inte. Förlåt Matt att jag förstör dig. Förlåt. Thank you. Alltså det där är så fint. Alltså när man gör det där, det är olagligt. Oj. Det är så fint. Kolla på, han är så nöjd. Med all rätt. Nej, grymt boys. Boom. The victory is back. Nu trycker hon ner mig också. Ja, vad ska man säga? Det där är helt sjukt faktiskt. Men vilken dag. Upp och ner och mysig golf. Men ja, wow. Det där var en skön seger. Otroligt. Nu är det rematch för mig då. Nu är det rematch tillbaka för dig. Grabbarna är inte snygga. De kan spela golf också. Hörrni, tack för att ni har kollat och vi ses i nästa video om en vecka. Ja. Bra. Tack, hej då!